Kära Maximilian och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario, vad jag säger, Pokémon Sword. Sist så blev vi nästan väldigt, väldigt nära annihilated av Pokémon vattengymmet. Och det var inte jättebra. Så min tanke är att när vi kommer till Firegymmet, eller nu när vi ska till Firegymmet, så tar vi och letar upp lite Pokémon från vattnet för att fånga och kunna använda på det gymmet. Oj, jävla hej. Så jag gissar på att, att vi kommer hitta vattenpokémon precis här. Ska vi ta dem här? Är det den vattenpokémon? Och vi kanske borde köpt pokébollar. Vi har inte jättemånga. Okej, vi får se. Spark. Spark. Damn. Oh, perfect. Okej. Okay. Då är det förmodligen en vattenpokémon ifall. Så X. En vanlig pokéboll. Fyra stycken har vi. Tackar. Gött. Jag tror inte vi har några vattenpokémon alls. Och vi måste levela dem så fan också för att... Den är vatten och rock. Vilket går ju verkligen inte med varandra egentligen. Add to your party faktiskt. Jag vill lära så mycket vatten jag kan till mitt party. Vi har... vad är dåligt mot eld? Eld mot eld kan vara helt okej. Swirlix, den gillar jag faktiskt inte ens, men den kan vi ta och byta ut. Den är vatten. Vad är den här? Oh wait, jag kan inte. Jag kan inte cykla in den här. Jävlar. Den ser ganska kul ut. Ta en liten spark på den. Den är level 24, fan vad gött. Okej. Okay. Det här är bra. Och en till spark så kommer den vara perfekt. För det där ser inte ut att vara precis i mitten. En till spark. Inte critical nu. Snälla. Critical. Nej, okej, okay, den var bara... Fan. Men den som klodde, den fick ändå mest experience. Eller nej, det är bara för att den är högre level, va? Nej. Nej, så den man kör med får faktiskt mest experience fortfarande. Jag tror det var ungefär samma fall, va? Där är den. Okej. Okay. En spark och en annan attack. Fight. Level 22, crap. Det är ganska mycket sämre. Det är ganska mycket sämre alltså. Det gör ingenting. Vi kan fånga fler. Vi kan fånga hur man som helst. Och så tar vi bara den bästa av. Varför kommer det upp 1000 gånger? Okej, okay, en nuzzle, nej, bite eller någonting. Amnam. Okej, okay, de är inte jättebra. Shit, agent power. Fånga en pokéball. Härligt. Den är bara ren vatten. Add to party. Den vill vi ha faktiskt. Den är riktigt fin. Den där är ganska bra, men cash också är ganska bra. Den är verkligen, alltså
Jag vet inte om det är bra alls på detta vis. På ett alltså på ett fire gym, fire mot fire liksom. Noctowl tror jag ändå är helt okej. Okay. Det var den bästa, den kan vi inte ta bort. Det får bli den här tror jag. Eller vi kan ta bort jam. Eller nej, vi måste ha jamper för att fånga fler vatten. Vi lägger den istället för den här. Oh crap, jag har inte healat mina Pokémon. I'd feel sorry for my Pokémon if I made them take part in a battle against low-level opponents. Skitbra, jag vill inte battle heller. I'm not in a mood to deal with weaklings right now. Then again, I suppose it's a form of mercy to crush weak opponents early on. If you're under a misguided impression that you're stronger than me, then surely you would be up for a Pokémon battle. Hold on a minute. I got no time to deal with pathetic trainers. Oh, crap. Jag måste möta honom, jag måste... Okej, ska vi... Oh, vad fan är det där? Jag trampar på den. Vad fan är det där? Det där kan inte vara en water type. Kör spark. Crap. Jag är död. Nej. Ja, okej. Ja, men avoid. Okej, vänta. Pokémon. Byt Pokémon. Jag vill köra... Ah, nej, så han är paralyserad, men skitsam. Så jävla vit. Hard and recover water pulse. I... den var ganska bra. Eller den var inte effektiv mot den. Agent Power. Aj. Jävlar mycket defense han skulle vara. Defense är faktiskt bra har jag märkt nu. Det börjar bli bra. För att ha en Pokémon med en defensive strat är ganska bra. Jag kunde egentligen fångat. Okej, vi springer tillbaka hem. Eller vi springer inte, vi cyklar så. Den här staden har inget klädställe eller? Hej, jag vill för det första hila på mina Pokémon. Är det Nurse Joy som är där? Jag tror det är det. Jag tror det är en annan. Okej, okay, vi kollar också vad jobb. Nej, inte checks boxes. Vem är det bara? Är det... Ingen av dem är vattenpokémon. Check pokéjobs. That new badge of yours has opened the door to some new jobs. Check them out. What new badge? Oh! Huh. Oh, jävlar, det är många timmar kvar. Oh, det är bokstavligen timmar. Holy crap. Oh, så när jag valde en dag, då bokstavligen gick de iväg i en hel dag. Så det här, ja det är inte gameplay timmar dock, det är bara timmar generellt. Så när jag kommer tillbaka imorgon och spelar igen då på riktig tid kommer jag. Ja, okej, okay, så de där kommer inte vara klara idag garanterat. Jag vill köpa grejer. Hey, cleared the mission at Elbrus Stadium, did you young challenger? Congratulations, now you can purchase more items. So welcome to Pokémon. Oh, I'm here to buy. Jag har hur mycket pengar som helst. För första mängder Pokéballar.
Kanske borde köra Great Balls direkt. Nej, de är mycket dyrare. Vi kör åtminstone ett... Ja, vi har mycket pengar. Vi kanske 20 bollar. Yes. Vi har en del Great Balls. Potions. Det känns som en grej vi faktiskt behöver. Innan under battling. Vi kör 5 stycken. En till då. Vad har mer? Revive. Pokedollar. Shit, det var inte mycket han sålde. Han sålde ju typ ingenting. Jag vill ha grymma grejer, inte bara skit. Fan, ge mig bättre saker nästan. En sak jag vill kolla är... Har jag några vattenattacker? Typ... Jo, water. Whirlpool. Yes. Can learn. Shellos can learn. Okej, okay, så so han har harden. Och det är det just if it's all the muscle in his body to raise its defense stat. Jag skulle sagt att det är bättre att få bort den andres attack stat mer än att få en egen defense. Men det är praktiskt samma sak så. Recovers from his own cells, the user restores its own by half of its max HP. Den är fan grym. Water pulse is attacked with a pulse blast. Vänta, hur bra är den? Whirlpool. Den är sämre. Water pulse är mycket bättre. This user... The user attacks with a prehistoric power that is made also raise all the user stats. Huh. Vi byter ut den, jag tror inte den är jättebra. Men annars är den här Pokémon väldigt bra faktiskt. Electro. Ska se. Finns det någon som den... Den kan... Rock Blast kan den. Den verkar jättebra. Alla kan lära sig den. Okej. Okay. Opposite gender, den är jobbig. Okej, okay, så Shellos är verkligen den vi ska verkligen levela upp nu. Vi ska få Shellos att bli hur grym som helst. Vad är det här då? Kan vi ha någon berry? If a Pokemon holds one, it can restore its HP. Att kunna restora från paralysis och sånt är ju bra, men... Jag vet inte om det är... An item that sharply boosts the special stats of a Pokémon during a battle it wears off after... Okej. Okay. Massa nya premier ball. I saw a rare ball that was made as a community user. Heh. Okej. Okay. Revive. Jag har 3 stycken revives. Potion. Crap, okej. Okay. Men det vi måste göra i alla fall är att lägga den vatten-Pokémonen först. Han ska vara den som levlar mest. Så vi swappar honom med den första. Så. Okej, okay, så nu ska vi åka och döda den snubben. Jag är inte säker på om vi ens kan döda. Jag känner mig så jävla svag just nu. Bara på grund av det. Oj, whoops. Är den bättre än den andra så är det bara bra. Och vilken level är den, tror du? 20, crap. Okej, vi testar. Jag vill typ testa harden. Han använde recover. Han hade redan full health. Vilken jävel. Ja, vi kör en till harden. Var det jag eller den? Det var jag. Okej, okay. Okay, och sen water pulse eller någonting.
Den var bättre fortfarande. Okej. Okay. Waterpuss igen. Var det han eller jag som använde waterpussen? Var jag? Nej, han använde harden. Åh! Critical hit. Jamper level. Jag la mer. Den kanske blir svår för den här. Nu fightas ju nog vatten mot vatten. Det är ju inte bra alls egentligen. Det kanske bara tar massa tid egentligen. Men jag tänker efter. Har den. Jag måste ju öva med den här snubben liksom. Water pulse. Jävlar, critical hit på den sista. Och så har jag ännu mer. Ta den här. Åh, jävlar! Här var jag saftig. Åh, oh, crap. Right, nu är de döda. Ja, men jättemycket experience. Shit, inte tillräckligt mycket. Vi måste klå han. Ja, det var rädd med honom. Okej, så vi gör så här. Vi tar en vanlig potion. Eller vi har inte ens en vanlig potion. Skitsamma, vi tar inte någon potion. Vi försöker klå honom då. If you're under a misguided impression. Okej, det är det igen. Naturally. It's utterly inconceivable that I, the challenger, chosen by the chairman, will lose. Han har så ett jävla stort ego. En jävla snubbe alltså. Solosis. Jag ska testa mina skills nu. Harden. Jag tror den alltid halverar, typ så halverar, eller den dubblar defense med. Jävlar. Jag vet inte att den här Pokémon ska dö, för då kommer inte han få någon experience. Så in med Jamper. Go Jamper! Hej! Dog, dog, dog! Jävlar. Jävlar, du kan inte döda Jamper sådär igen. Bara mycket. Bye! A critical hit. It looks like you've grown a bit, only a little bit though. I couldn't move. Rabut. Shellos levlade mest av alla dock. Det var bra. Agility, är det en bra tro? Vad är agility? Det sharply raises the speed. Nej, den är dålig. Jag vet fan ens vad speed typ är bra för. Ja. Det är nog bra att vi switchar till Shellos. Vi switchar till Shellos. Och sen switchar vi tillbaka igen efteråt. Bara för att han ska få experience. Jag hade kunnat ta första hitten nu, men...
Nej, vi byter på nu. Dra in någon random snubbe här nu. Typ Pinnacle. Han här kommer inte göra sånt. Han är fan rock type den här snubben. Oh, den här snubben, alltså han har mycket. Mycket grejer. Aj, den var critical lite, eller? Den var inte alls bra. Aj, den var inte alls bra. Dra in Noctowl. Effektiv, men inte... Okej, men den är ändå effektiv. Kan du dra den här egentligen? Ja, ganska okej nu. Cash, du menar. Nej, jag vill inte switcha. Jag tror inte den andra klarar av det. Splash. It's not every day I get a better use, so I suppose I may as well try this out. Det var den mest värdelösa attacken jag någonsin varit med om. Vadå try this out? Nej, jag vet inte. Excellent. Not everyone can corner my team like this. Ponyta, vad fan har du fått de här pockorna ifrån egentligen? Alltså, vi har gått samma väg i livet, liksom. Och den där fingret fanns inte där jag var. Noctowl är fortfarande bäst. Jag hade du kunnat ta gymmet med Noctowl. Så. Hur mycket fick Shellos? Ja, dåligt. You showed at least a little effort, so I decided I should let you win. Vilken jävla snubbe. Oh, pardon me, it seems I must take back my words. You're not weak, you just lack talent. Your chances of completing the gym challenge are pretty slim. I must say, here I give you this. Something to show you at least tried. League card. Now, where should I go next to collect wishing stars? Outside and snubben, alltså. Jag måste ju verkligen träna mig på... Alltså, jag känner typ så här att jag borde typ... Jag borde gå till The Wild Region igen och försöka hitta en ny sån grym jävel. En sån här Noctowl jävel. För att jag tror det hade varit bäst. Nu måste jag gå till Pokémon Center hela tiden. Så jag är så jävla out of shape typ. Jag hade nog kunnat till och med skippa och spela in när jag bara fightas och sån grej. Det. Hope to see again. Men här är avsnittet slut. Så tack så mycket för att ni har kollat. Nästa gång så kanske jag har levlat själv. Bara för att min tanke var att jag skulle gå till till det här stället här nere. Du vet Wild-grejen. Där det var så jävla svårt först i början. Och försöka levla upp mina Pokémon här. Kanske fånga några ännu grymmare. Eller någonting sånt. Jag vet inte.
Eftersom det finns en Wildstead där så kan det vara bra att åka dit liksom. Men förutom det så... Ja. Utan det så... Det är det som händer nästa gång. Förmodligen. Jag tar några spelare in. Jag tar några spelare in hela resan. Så får det bli så. Men i alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp Premiere om ni vill se mer av detta. Och oklippt material här på extra kanalen. Så hörs vi sen. Ha det så bra. Hej då.